Ja, vi är ute och fiskar balansare efter stor pelagisk abborre med våran jigging shadow wrap. En fråga som dyker upp då och då kring det här betet är varför den inte har någon noskrok. Orsaken till det är egentligen att den också går att spinnfiska utan noskrok. Med noskrok så hänger de sig lite lättare. Och då får jag ofta följdfrågan, ja men då om abborren tar framifrån då så krokar man inte lika bra. Men jag tänker så här att man kan skilja 1,5 cm från huvudet till mittenkroken. Och de dagarna en abborre inte hugger 1,5 cm över ett sådär stort bete, då är det ändå inte det här betet man ska ha. Då får man gå på mindre grejer.